Okej, nu är jag och Neo på väg till båten Sankt Erik. Och vi ska då kolla på den båten. Och nu har vi fått det ganska klart för oss att det ska vara öppet. Så ja, här är den båten. Här har vi då aktern på båten. Och här har vi Neo. Här har vi då kommunikationsrummet. Det var här och skickade morskoder till andra skepp. Eller till land. Här har vi då livbåtarna. Och de är ganska så stora och trevliga. Men inte så trevliga om det är illa till havs. Och där borta är vi Gröna Lund. Men det kommer vi till i ett annat avsnitt. Men Johan, man får inte gå framlänges i de här trapporna. Så du får gå om. Ja, okej. Rätt ska vara rätt. Det är viktigt. Här har vi då maskinisterna. Riktigt stiliga herrar om man frågar mig. Här har vi då hittat den här grejen där som bestämmer farten till maskinrummet så de vet hur det ska gå. Det var en sån här man använde högst troligtvis på Titanic också. Ja. Nu ska jag gå och pissa. Här inne var då första styrmanshytt och här har vi andra styrmanshytt, men den kan man inte kolla in i. Antagligen likadan med mindre. Och här har vi då köket på Sankt Erik. Ja, här har man tallrikar och etc. Diska. Tyvärr inte tillgång till kabysserna på Sankt Erik, men ja, vi har hittat lite annat. Och så här ser det då ut från kommandobryggens vy. Nu lämnar vi då Sankt Erik och beger oss mot Skansen. Och här såg vi då Alexander Williamsons vrede tidigare idag. Och här är vi då Hasselbacken som kan vara en sevärdighet när man går på Skansen. Här har vi då Önskebrunnen på Skansen. Här kan man hitta pengar om man vill. Och nu är vi inne på Skansen och nu ska vi då åka rulltrappan. Nu är vi då på väg till de nordiska djuren då. Och här har vi då Stockholms stads Sparbank. Ska du leka här eller? Nej, jag tror inte det. Det är kanske inte riktigt helt rätt åldersgrupp. Här har vi då en väldigt välbyggd gärdsgård. Här har vi då vildsvinen eller grisar. Jag vet inte riktigt exakt vad det är för någonting. Och där har vi då brunbjörnen som går och vandrar. Och här har vi då en bisonoxe. Sitter och chillar. Hello. Ja, Neo, vad har då varit roligast hittills tycker du? Brunbjörnen, jag tycker den var väldigt häftig. Ja. Du då? Vad tyckte du var Ja, min roligt? favorit var faktiskt samma. Brunbjörn, jag tycker de är riktigt coola men jag skulle inte vilja stöta på en i naturen. Nej, absolut inte. Vi såg inga lodjur heller. Tyvärr, men de är ganska skygga av sig. Ja, så är det. Ja. Nu är det jävligt mycket folk här, men vi är på väg till Sälarna. Det ska bli trevligt. Och här är vi då skogens konung, älgen. Och älgen nummer 2, med hon. Här hittade vi då en liten skogsstig som vi går på, som är helt opopulerad, vilket är jävligt skönt med tanke på alla jävla barnfamiljer. Och det var lite mycket folk för att se sälarna för tillfället. Vi får se om vi kommer tillbaka och kan se sälarna. Ja, precis. Fin bro. Efter lång väntan så har folkmassan äntligen skingrat på sig. Så nu är vi här vid sälområdet och ska leta efter sälar helt enkelt. Där har vi en säl. Den simmar runt.
Ja, och då beger vi oss nu mot akvariet eller ja, terrariet. Och det ska bli trevligt, eller vad säger du? Ja, det är kul med lite exotiska djur som inte finns här i Sverige. För nu har vi varit och kollat på de nordiska djuren. Ja, precis. Så nu kan det bli trevligt med lite omväxling. Får se hur det går. Och titta vad vi sätter på vägen till akvariet. Jo, lite får. Ja, och då är vi inne på Skansen-akvariet. Kostar det jävligt mycket pengar, men det får kosta vad det kostar vill. Allt för filmen. Där är vi uppe också. Och här är vi då lemurerna. De är inomhus nu för att det regnar. Han sitter däremot utomhus. Ja, han gör det. Ja. Oh my god. Exotiska fiskar. Vad tycker du om det? Riktigt coola. Och det är alltså en sån här som clownfiskarna lägger sina ägg då. En anemon. Ja. Filma upp lite så att man kan se. Nej, alltså mer i. Kan man ju se. Det var en clownfisk där. Här har vi då krokodilen. Den sitter här. Ta det lugnt. Ganska läskig. Hans kompis bet av en mans arm. Eller så var det han. Hur känns det? Att du eller din kompis har bitit av en arm? Nej, det är inte bra. Här har vi då en elektrisk ål som simmar runt. Ja, den här vill man inte stoppa in sina fingrar i munnen på. Då blir det inte roligt. Okej, som jag sa till din kompis. Hur känns det att bita av en arm? Vad har ni till ert försvar? Okej, nu är det så att du eller din kompis är ansvarig för att bita av en arm på en man. Hur känns det? Majestätisk varelse. Sannoliken. Nu är vi på jakt efter apor. Här har vi med. Var är de? Jag vet inte. Vi kommer tillbaka om vi hittar något. Vi hittade dem. Vi hittade dem. De är där. Häftigt. Där borta är flera vid lampan. Ja, det är lite svårt att se kanske. Han svingar runt. Ja, och här har vi då skallerormen. Och den verkar då ha ömsat sitt skinn. Så det måste kännas väldigt fräsch och ny. Okej Neo, hur har akvariet varit hittills? Mycket bra. Vi har sett apor, krokodiler och ormar. Det kan knappast bli bättre. Ja, det har varit trevligt här inne faktiskt. Här har vi då en kameleont. Han är ganska cool. Här har vi inlandstaipanen, vilket är världens giftigaste orm. Här har vi en gillaödla, också giftig. Här har vi en annan typ av skallerorm. En ligger och sover ovanpå stenen, en ligger lite under. Där har vi den där apan. Sitter på den nu, käkar. Här har vi en fett stor orm. Hade man inte velat träffa. Det är en gabonhugorm faktiskt. Ja. Mycket exotiskt. Ja. Här har vi då en blåtungad skink. Han är lite skygg för rampljuset. Han är lite kameraskygg. Den här ormen är också lite kameraskygg. Den vill inte riktigt vara med på kameran. Det är en grön trädboa. Ja, exotisk. Säkert giftig. Johan, vad ska du göra nu? Jag ska klappa en orm. Schysst. En kungsboa.
Ska jag träffa så eller så? Är det trevligt? Och här har vi då Apberget. Sitter de. Det här är superroligt. Ja, och nu är vi på väg ut till Skansen. Det var ett mycket trevligt besök. Nu ska vi gå för att hitta något middagsställe för att avsluta den här händelserika dagen på allra högsta och bästa sätt och kvalitet. Ja, precis. Ja, och då har vi precis kommit ut ur Skansen. Och då undrar jag, Neo, hur har din upplevelse varit? Min upplevelse har varit toppen. Hur har din upplevelse varit? Ja, min har varit väldigt lärorik, rolig och lite läskig. Det gjorde man. Ja, så kan det vara. Nu ska vi bege oss mot ett middagsställe för att avsluta den här händelserika dagen på bästa sätt. Ja, precis. Okej, då är vi alltså på väg mot Djurgårdsfärjan från Djurgården. Det är trevligt. Ja. Gilla gärna klippet och prenumerera på kanalen.